Du, nu har jag bostadat alla oss, tror jag. För jag har tagit varenda bostad jag har sett nu. Nej. Ja då. Du. Låt det vara, låt det vara, låt det vara. Åh! Ja! Du tog den! Jag fick den! Vad? Vad jävla... Oh my god! Men kör på. Jag har redan börjat spela igen. Ja, men sådär ja. Då sitter vi här alltså med Hagi Bubbes igen. Mycket, mycket trevligt. Du rockar Bat-mobilen idag. Eller, kör vi Bat-mobilen. Vill vi säga Bat-mobilen? Jag är så dålig på bilar. Alltså gud, jag kan typ ingenting om bilar. Jag kör alltid Octane. Vilka har jag? Backfire, Breakout, DeLorean, Gizmo. Ja, Scarab. Den känner mig till. Va? Du har inte köpt så många DLCs heller för den delen, va? Jag tror jag köpt... Tror jag. Vad är det? En DLC, tror jag. Ja. Kanske måste börja göra. Alltså, jag vet inte. Jag bara kör till gamet ungefär. Men då, nu är vi tillbaks. Ännu en dag. Mycket, mycket trevligt. Vi hoppar väl bara straight into it. Let's go. Let's go. Jag köpte ju många nya i början. Men det känns som att man fastnar till vissa bara. Eller med vissa. Vissa bilar. Ja, jo, det är väl så. Jag är lite sugen på att köpa den där jäkla Batmobilen då. Och kolla liksom hur den är. För jag har inte ens testat den någon gång. Jag har inte så här lånat något konto eller du vet något sånt där. Ja, nej, precis. Men jag tycker att det är så fult ändå. För jag kommer ihåg att vi snackade om det här, jag och Rufs, tror jag det var. Eller, var det du och jag? Nu kommer jag inte. Det kanske var du och jag. Nej, men att det här med att man borde kunna... Man borde kunna, vet du, testköra bilarna. Det var vi. Det kanske var vi. Det var vårt första avsnitt, tror jag, vi pratade om det. Vi kanske pratade om det i första avsnittet till och med. Ja, jag tror det faktiskt. Du ser. Ja, men eller hur? Man borde ju kunna säga testköra liksom så här en eller två matcher. För jag menar, det är ju ändå skillnad på bilarna. Liksom hur de är att köra med. Så man borde ju kunna testköra dem innan man köper dem. Lite grann som en riktig bil. Sådär, ja. Det börjar ju bra även idag. Jag känner att jag alltid måste ha ett game på mig för att värma upp eller något sådär. Det går aldrig att bara leverera. Oj. Fast idag har vi ju spelat ett game innan faktiskt. Ja, i och för sig. Det är that's true. Ja, men bryt inte min illusion. Nej. Förlåt. Kolla, sen... Jag är på den där igen. Ja. Nej, jag förväntade mig något episkt. Att du bara skulle skjuta det på mig. Jag behövde inte göra någonting. Och du bara skulle gå in. Det gick nästan. Bosen tog slut och jag hade ingenting att säga till dem. Oj. Eller lurra. Ut på den där. 1v1. Jag märker upp. Myste lite. Oj. Oj, den är farlig. Jag fattar ingenting. Åh, vilken banger alltså. Det var alltså. What a save. Jag förstår fortfarande inte hur jag fick den där. Nej, jag fick inte riktigt till flicken där. Ja, det är 1v1 alltså. Det kan vara jobbigt. Jag är uppe på den där och bara fejkar lite grann. Så. Jag kör. Jag hade ingenting att boosta med. Nej, det snälla! Åh, bra! Det var ju en pass, Haga. Ja. Thanks, nice shot. Ta verkligen inribban, du. Vilket sjukt, jag kan inte släppa det där första målet. Ja, jag är helt galet, alltså, höger. Du är ju inte ens på... Oh, alltså, jag tyckte inte jag var på den. Har den där, ja. Nej, jag skulle ha försökt banga den där rakt in, alltså. Oh, den där är farlig dock. Ja, chillar. Den där då? Har du? Åh, oh, vilken dålig, fast det var en pass! Nej! Ah. Ja, jag har ingenting, jag har 3 boost bara. Nej! Hej, sådär då! Kom ju nästan bägge två där. Ja. It's right, Biggie Boy. Du har den där, jag ska dricka lite. Jag lägger den vänster i lappen. Men idag är det inte lika varmt som... Vad sa du? Tidigare. Det är ju inte lika varmt idag då. Ja, nej. Herregud. Första gången vi spelade in... Du vet inte vad jag håller på. Ja, det var ju... äckligt varmt. Ja. Det skulle ju regna här idag, men det har inte kommit någonting än, tyvärr. Jag spränger han. What? Hur missar han? Vad gör jag? Du har den där. Yeah, boy. Åh, vad hård. Aj. Åh, nej. Ja, nu är du själv där. Det är bra. Har du med den? Jag har ingen boost. Ja, bra. Jag fick panik när du sa att du inte hade någon boost. Det var därför jag gick för den där.
Men det var typ pinsamt. Jag tror att han var nära. Han var nära och det är därför jag gick för den. Ja, bra. Du fick den i alla fall. Jag går höger. Huvudsaken är att det blir mål så. Den där blir farlig, tror jag. Ja, hjälp. Nice. Petar den över han. Fortsätter på den här också. Ojo. Kommer du där eller? Jag har ingenting. Nej, tråkigt. Här fintar jag bort böda. Åh nej. Oh, vad jag pre-jumpar den där. Jag har fortfarande noll alltså. Det är lugnt. Nu har jag en boostrackare här. Emma. Oh, close. Mm. Såg att du. Ja. Åh, vad han går för sprängning. Den är utanför. Åh, de går bara för sprängningar nu känns det som. Mm, det är lugnt. Låt dem. Nej, oh, nej. Wow. Ja, nice shot idag han i alla fall faktiskt. Han med på den där alltså. Jag inte ens reagera. Du har. Yes, lägger den vänster då. Ja. Hur kan jag missa boosten? Det är kalkylerat. Nej, vilken dålig, vilken pass till nej. Honom. Oh, vilken dålig pet jag får på den. Nej, det där var ju inte riktigt meningen om jag ska vara helt ärlig. Jag lägger den höger. Japp. Jag vill ju bara få lite spänning här för de som tittar. Ja, vi 3-1 är ju utklassning nästan. Det är ju inte kul. Han kommer göra det här. Nej. Bra. What? Nej, jag var inte på den. Ja, nej. Den där var jag inte på. Var det han som var på den? Eller? Jag tror det var han, eller? Jag var inte på den i alla fall. Nej, det var han som var på den. Det såg ut som det var du. Min. Hörde, då såg det ut som det var du. Gå vänster. Ja. Jag försökte vara cool, okej? Okay? Det gick ju nästan i alla fall. Nej, den där är farlig nu. Det blir lång hem. Oh, jäklar. Han är duktig, han. Men inte lika duktig som Kart. Kolla in den här, eller? Mm-hmm. What? Du får ju med den hela vägen nästan. Det är klart. Och här kommer passen. Åh, oh, det var en bra pass innan de var där. Det var. Oh nej. Oh nej, not like this. Han kommer göra det. Det är lugnt. Det var bra game ändå. Spännande. Yeah. Vi har ju även lite så här funderingar på om vi ska testa lite andra saker också. Så här, köra 3 games med bara Scarabs eller ditten eller datten. Har ni några förslag? Kom gärna med dem i kommentarsfältet. Mm. Och if you have some funny ones och där. Då måste jag köpa den DLC:n, för det är väl typ en av dem som jag inte har köpt, tror jag. Men det går ju att lösa. Scaraven? Ja. Jaha, jag tror att det är typ den enda jag har köpt. Jag har ju velat haft den bilen väldigt länge, men det har inte blivit av att jag har införskaffat. Nu har du liksom en anledning att införskaffa den. Ja. Vad håller jag på med just nu? Jag vet inte. Fråga mig inte. Jag går upp på den där. Mm, han är där då. Han där var han. Han chockade. Jag trodde han skulle vara på den där. Trodde jag faktiskt med. Har du en? Han var med på den där. Ja. Yeah. Oh, nice try. Var nära. Den där hängde jag då. Nice, eller? Jo, har du en pil? En till? Jag tror att jag har det. Ja då, det är lugnt. What a save då. Herregud, det där var på fisåret. Bra. Jag backar bara av. Oh, nej. Tar bussen från han. Okej. Okay. Såg inte att han var så close som han var. Jag backar hem och tar deras här. Stressar bara på han lite där. Mm.
Okej. Okay. Men det är inte vad han hade för plan där, men... Nej. Oj, vad hände där? Det blev ingen framåtvåld. Jag bara hoppade rakt upp i luften. Ja, men det var ju bra då. Ja. Ja. Den är din. Jag vet inte vad som händer. Jag vet inte heller. Åh, herregud. Ja, men det är bra när man mindfuckar sig själv. För jag menar, då, om man lyckas med det så lyckas man ju med andra. Så är det bara. Ja, ja. Helt klart. Jag hinner på den där, ja. Ah. Jag bara tvär släppte den där när du sa att du hann på den. Mm. Nej. En av dem är bostarvad i alla fall. Ja. Nej, jag skallade på att han skulle missa den här. Nej, hade jag nu fått in den. Han är ju sjuk. Det är lugnt, här är mål. Åh oh, nej, nu... Det är lugnt. Nice, är lugnt, han är död. Kör du försiktigt. Han spånar höger sida. Nej, att han hinner på den! Åh, oh, what a save alltså, wow. Att han hinner, helt galet. Men det är lugnt, det här tar vi nu. Och det stod ju faktiskt 0-0, det hade ju blivit första målet till och med. Det har varit en ganska trevlig match ändå. Alltså, jämn ändå. Ja, jo, jo. Faktiskt. Åh, den där är farlig. Fast den är lugn, va? Oh. Har du? Nej! Nej! Vad gör jag för failhopp? Bra! Hur kunde jag få save på den där då? Ja, jag väntar. Gå ut på han, du. Jag har typ noll bossa. Ja, jag hämtade bossen. Så. Och bossa är, by the way, boost. Det kanske vi också borde säga. Ja, fast det... Ja, jo. Åh, nej. En till. Där har du den kanske. Nej, ah, han kom där. Ja, herregud. En minut kvar och 0-0 alltså. Jag känner att jag måste ta och steppa upp lite. Det är ju en sak det är lugnt. Det är lugnt. Jag är bara glad att det inte är jag som failar varenda game. Där har du den, Hagibubbis. Nej, vad snyggt det skulle ha blivit. Åh. Fortsätt jaga. Jag tar den där, ja. Nice. Har den till? Kanske. Till dig, till dig. Nej! Det var en bra pass dock. Jag kanske hinner. Jag går ut och utmanar. Eller? Oh, what? What a save! Alltså, skämtar du? Vad är det som händer i det här gamet? Hur lyckas han få den där ens? Jag fattar inte. Den är helt galen. Jag jagar den där, men jag hinner inte. Åh, snälla. Jag är bortputtad. Not like this. Jag försöker bara dra bort den. Du är... Jag belivade så stenhårt på det där, alltså. Jag lägger den höger. Sinnessjuk game ändå. Ja. Åh nej, den är farlig. Haga, gör det! Jarro! Åh! Jag sa att jag behövde steppa upp. Ja, du behövde steppa upp och du gjorde det förbaskat bra, va? Ja, det där var fint. Lite tråkigt avslut på sätt och vis på en sån här episk match. De var väldigt, de var duktiga dock. Det var ju en jämn match. Herregud. Riktigt kul. Fan, jag blev nästan lite svettig sådär. Ja, kände jag med alltså. Ja, men det är bra, det är bra. Vi kör igen, gör vi. Vi kör igen. Vi kör igen, vi kör igen. Jaha. Vad säger man? Ja, vi säger väl good luck and fun. Noob. Good luck and fun. Noobs. Och i förra avsnittet pratade vi om att vi inte var så toxic. Ah, nej, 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 nej. Fake official kepik, okej. Okay. Då kör vi då. Lägg den höger. Höger gör jag.
lägger den höger framåt. Jag jagar på den där på en gång. Jag tror jag gör det först. Nej, det gjorde jag inte. Du är ganska lurre där då. Den där är din. Oj. Åh gud, min näsa klias. Åh vad är det klias? Åh, jag är lite AFK just nu. Oh. Ja, det är lugnt. Jag läser den så länge. Nej, du fixar. Du hörde att jag var AFK. Bara, men det är my time to shine. Det är dags, Saga. Det är dags. Du har den. Är du med på världens bästa hairflip eller? Ja, jag tror att du har, att du hade. Okej, ja. Den kommer till dig i alla fall. Oj. Det var meningen, okej. Allting är kalkylerat. Exakt om den här. Oh! Det sjuka var att jag var nära att ta andra träffen där alltså. Kolla här. Wait for it, kolla. Det var inte så nära. Det kändes närmare än vad det var faktiskt. Och det är jag som lägger in den. Ja, men det är ingen fara. Vart har vi den? Höger vill vi ha. Vänster menar jag. Vad du säger? Nej, no problem. Det var ute efter. Nu blev jag toxic mot dig istället. Wow! Ägd. Nobhaga. Horn. Nej. Åh nej, så får ni inte säga. Pip. Censurera mig själv lite grann. Är det bra? Beep. What the? Beep. Oh. Nej! Det alltså, jag går nej, vad är det som händer? Ja, det där var, det var fin Haga. Det var synd att du inte fick in den där. Jag hade velat pogga lite grann åt det där. Ja, där. Haga, hemåt pass. Japp. Dunderskott. Oh, vilket dunderskott. Jag har den inte. Ja, den kommer där till dig. Ja. Lossigt nog. Vad hög den blev. Ja. Vänta, om jag skulle säga att det där var den bästa passen jag någonsin har fått, men en pass var det väl? Nu är det viktigt. Åh oh, nej, vilket dåligt. Åh oh, nej. Ah, jag frågar mig inte ens. Åh oh, nej. Ah. Jag ville bara ut på den där direkt. Ja, jag var helt borta så. Ja. Ja. Vi tar igen det. Höger. Tack. Ja. Till dig. Nej. Försökte. Åh, den där blir farlig. Nej då. Nej, hur lurar. Göja. Nej, då ser jag att du tar med på den där alltså. Ja. Oj. Bra landning. GC landning där alltså. Åh nej, vad jag... Ja. Nej. Åh! Nej. Där har du den kanske dock. Nice. Ja, men det, jag tror att han skulle ha hunnit. Är det så? Det. Det kanske var så. Jag kände att jag tvärstod det där, men det kanske jag inte gjorde. Ja, nej, nej. Nu alltså, måste jag ju kolla. Nej, han hade nog inte hunnit den. Men vi kan säga, ja, han hade hunnit. Ja, jag stod ingenting. Går höger. Yes. Det såg ut som så från min vinkel att han skulle ha hunnit. Så. Jag tänker fejka den här, är du med? Mm. Jag bara skämtar. Jag bara skämtar. Oh, nej! Nej! Nej. Ja, en liten miss i det här spelet och det kan hända så mycket. Alltså. Ja, men så är det verkligen, herregud. Ja. Jag går höga. Yes. Den där är ju så oerhört jobbig att ta. Jag kan gå upp. Bra där, Haga. Ut med dig. Nej. Ut då! Nej. Jag sitter fast! Hade det blivit mål där så hade jag väl kanske fått skylla mig själv lite grann. Ja, faktiskt. Jag kunde inte göra någonting. Jag kommer. Han är uppe redan. Ja. Nej, men vad gör jag? Okej, nu. Nej. Japp, med mig upp. Nej. Uppe.
Åh nej. Nu blir det jobbigt. Jag tror att det är lugnt. Du hinner. Jag hinner. Bra. Jag snodde bosen från honom. Mm, jag kan. Okej. Ja, nu var det bra. Eller ja. Uff, nu bägge av dem gick upp alltså. Ja. Båda vi gick upp, båda de gick upp. Ja. Fyra utav fyra uppe på bålen. Åh, oh, vilket skott han lägger ändå. Det där var inte med på den där. Nej. Jag trodde inte han skulle få in den där överhuvudtaget. Jag vet inte varför jag inte trodde på det egentligen. Men... Nej. Ja, det var fint. Var det? Ja, faktiskt. Men nej, det är lugnt. Du har den. Ja. En minut kvar. Det här går att rädda. Mm. Den där kan du ha. Åh, oh, det här kan gå att rädda. Kommer du ihåg att jag sa det? Jag ljög. Ja. Nej. Åh oh, nej! Jag sa såhär, kommer du ihåg vad jag sa? Ja. Hjälp! Åh oh, herregud, vad är det som händer? Kommer in. Ja. Kommer inte in. Du, det är bara 35 sekunder nu alltså. Ja, den är lite halvjobb, men... Jag har varit med om värre saker. Ja, men nej. Jag chokar nu bara. Nu går det inte alls. Åh oh, nej, okej. Okay. Ah, ja, ja, egentligen. Det här känns jobbigt, Haga. Men det är inte helt omöjligt, okej? Okay? Det är typ ett mål på 7 sekunder. Ah, ja, det är lugnt. Jag lägger den vänster. Yes. Där har du den. Bara upp på den på en gång. Sen kommer jag. Är jag med? Nej, vad konstigt en studs. Jag vill inte vara negativ, men det ser väldigt, väldigt mörkt ut här, okej? Okay? Nu är det mörkt. Ska vi ge upp, eller? Ja, det gör vi. Aj, jajamän, Pejl. Aja. Det gick inte lika bra den här gången. Men vad ska man göra? Vi säger GGVP. Glöm inte att lägga en like om ni gillar det. Och än en gång kommer lite förslag på vad ni skulle vilja se och vad vi skulle kunna göra och så vidare. Som vanligt länkar jag Haga i descriptionen. Så ge honom en sub. Och självklart ge mig en sub. Så kör vi på det! Ja. Puss puss, heppa. Puss puss, hej.